Precis märkt ut också varifrån den startar, så jag tänkte köra denna så att den tappar kontrollen. Så får vi se hur nära den landar helt enkelt. Så då tar vi och startar nu. Och så lyfter vi alldeles strax. Ni ser vad som är kvar där på marken. Nu ligger jag ungefär en, ja, ska vi säga, 60 meter upp i luften. Rättare sagt, ja, närmare 70. Nu kommer jag flyga utan räckhåll så att säga, tills att den tappar. Alltså tappar kontakten, så får vi se hur den lyckas med att landa. Så jag flyger bara på, rakt av just nu. Bort mot stora vägen. Mot Kristianstad. Vi kan flyga lite hit och där också så jag får lite finare vyer. Här kommer vi över stora vägen som vi kan se. Vi är nu iväg på 400 meter bort. Vi passerar stora vägen just nu. Nu är vi på 470 meter väg. Ja, nu är vi över en kilometer väg. Vi är iväg 600 meter nu. Vi är till och med iväg på, och så här långt iväg har jag aldrig varit, men just denna. Vi är iväg 700 meter nu. Vi fortsätter att flyga. Och den visar fortfarande på en distans som är på 850 meter. Nu tappar den signalen. Då är det meningen att den ska vända tillbaka. Och återvända hem och landa. Vilket ska bli väldigt intressant att se vad som händer här just nu i alla fall. Vi får väl hoppas att den kommer tillbaka på det första. Återstår att se. Men så är den programmerad i alla fall. Coming home står det åtminstone. Så ska vi se vad som händer. Här har vi det så vi kan se det tydligt. Coming home. Den åker tillbaka över den här vägen. En ganska bra bit till att köra. Och alldeles strax så bör man vara för att kunna höra den komma susandes här. Då är det meningen att den ska då landa därifrån den startade. Det är den punkten som jag la där precis framför mig själv. Nu börjar jag faktiskt höra någonting surra. Vi ska se var den befinner sig. Ja, den börjar närma sig. Och kontrollerna, de har jag redan släppt. Det ska sköta sig själv. Får vi hoppas. Nu hör man hur det surrar mer och mer. Från luften. Den börjar närma sig. Jag kan faktiskt inte se den än, men jag hör den väldigt bra. Nu så. Där har vi den i mitten. Där har vi den. Och nu börjar den alltså gå neråt. Just nu känns det precis som att den ska landa rakt på mig, men ja, det ska vara precis framför. Så det blir intressant att se hur pass nära den egentligen då landar från sitt utgångsställe. Om den nu lyckas.
Man ska väl inte klaga i alla fall. Från att ha flugit iväg över nästan en kilometer väg så lyckas den att landa inom 2 meters radie. Och det får väl ändå säga är helt okej. Tack för idag.